Ja, förlåt mig. Ja. Vilken tur att du ringde och påminner mig. Tack ska du ha. Hej, hej. Ja, det var en som tänkte att jag skulle säga det. Jag hade glömt att säga det. Om vi har mobiltelefoner så får ni vara så väl att stänga av. Så att det ringer så där mycket. Då säger jag välkomna till Sjung sommar, sjung. Varsågoda. All my love.
jag? Vem är jag? En flicka från Laholm, här är jag. Ensam i min värld. En älskad dotter för min mor. Mitt liv, det börjar. Herregud, vad har jag? Men varför har jag? Är jag?
gamla gänget. Tänk om att vi känner igen dem. Tänk om jag inte kommer ihåg vad de heter. Käraste Alice, det som ligger mig närmast hjärtat, det är klart du ska ha på din födelsedag. Mm-hmm. Arthur! Ja. Nej, det är en styggelse på min mage, Esse. Men Alice, det är ju esseri, de är kokta i första klass. Jaha. Ja, de tar in resten. Varsågod, du kan sitta där. Börge, visst är det Börge? Mm. Stor och stilig. Oh. Varsågod. Tack, Börge. Varsågod och sitt. Tack. Börge. Grattis på 50-årsdagen. Men tack, kära Alice. Tack. Som present så får du den här med. Tack. Minns du? Där björkarna susar. Jaha. Oh, för mig är det så många minnen som bubblar upp när jag lyssnar på den här. Och nu får du den för att du ska minnas. Allmänt minne. Jaha. Men minns du i ungdomsåren när vi samlades hemma hos Gudrun? Nej, det kommer inte. Titta här, Töse. Oj, det är tvåsamt, säger jag. Jag får ta en magasin. Titta på klänningen. Och vilken frisyr. Och vilka smycken. Och den frisyren. Det är underbart. Kvällens attraktion är med ett enda leende.
fan är jag säker på att jag springer på en sån där spinkig mes. Häng på om du vill se hur en knytnäve ska svingas. En hals full av tänder. Och sen säger jag helt sonika: sitt still och tig! Och då ser han upp där! Ja, men det är det. Jag tror inte riktigt jag gillar den stilen. Kan vi inte ta lite lugnare? Bara en lördag. Du, kör du bara bilen? Du vill säkert komma fram. Så sköt jag mitt. Men fan har pissat bakom scenen? Jag stöp i det. Är det nu din jävla gitarrkassanova som har pissat bakom scenen? Nej, vi har eget ställe. Jag vill du själv som har halkat i det. Du ska bara hålla käft. Prästen. När du spelar på din gitarr så ryckte din min lilla pillestopp. Vet du varför du ryckte min lilla pillestopp när du spelar på gitarren? Du spelar som en jävla kärring! Där fick han. Jag hörde att den här Jerry skulle vara här ikväll. Den där snorvalpen. Om jag skulle ge han ett kokstryk. Nu när jag ändå är här. Vad är på det humöret? Men. Här är Jerry. Jag tyckte väl jag hörde något. En liten muspipa. Du ska få på muspipa din jävla odåga. Kom igen här så ska du smaka på riktiga raglarmuskler. Du ska även få en vals till Sörhavet. Här kommer stor tornönet! Jag ser änglar! Nej, du lever! Nej, det är Jerry du ser! Fågelsång, fågelsång! Vet du vad som menas med det? Ha? Klart jag vet! Vad fan är du ute efter? Mästocka ligger här en bra bit härifrån, va? Har ni inte dansbanor på närmare håll? Det här vill vi ha våra töser i fred. Fattar du? Du är ju fan inte klok i huvudet! Din vingetull! Kallar du mig? Jerry! Varför vill du lova mig att sluta glida och inte slåss? Och så fort jag vänder ryggen till, då är det klippt igen. Nu går jag! Men Sig, vänta! Skit i er då, skit i er. Jerry! Jerry! Jerry!
en snäll liten kille som vill alla vän. Hård på ytan, han kan verka dryg. Men ingen ska få se att han är ängslig och blyg. Kan ni lova att ni blir världsberömda? Yes. Ja, de har talang för det ju. Men vilken smocka han fick. Ha? Trodde han verkligen att han skulle rå på Jerry? Den Jerry? Nej. Men måste du alltid hålla på och slåss Jerry? Jag menar, du kunde ju tagit lite försiktigare med honom. Han blödde och grät som en liten pojke när du var klar med honom. Och ger man sig in i leken, då får man tåla sticken. Varenda lördag. Ja. Tycker du om mästockarpojkarna då? Ja, var du med och fightas lite mot dem eller? Du, mästockarpojkarna. De ska inte komma hit till fågelsång och sno våra brudar. Det är ju våra brudar, eller hur? Och festen, såg ni vilken blick Siv gav mig när jag gick emellan i slagsmålet? Vad fan snaggar de? Det var ju Siv som bröt upp det, va? Välkommen, vi bjuder upp till land.
Helsingfors min sann. Välkommen, vi bjuder upp till dans. Här står jag, ödmjukt och tacksamt, framför er som nyutnämnd kommunalråd i vår fantastiska lilla kommun. Jag kommer att med fast hand leda kommunens arbete med att skapa fler arbetstillfällen inom jordbruks- och företagssektorn. Jag vill öka arbetskraftsinflyttningen till vår underbara kommun. Ju fler som flyttar in, ju fler bostäder behöver vi. Och jag känner personligen flera byggherrar som vill hjälpa till med uppgiften. Av miljöhänsyn vill jag styra nybyggnationen från vår fina jordbruksmark till knappt brukbar mark. Ja, vi tar skogarna och stränderna i Mellbystrand eller våtmarkerna i Skummeslö. Men Börje, vad vet du om livet egentligen? Värna miljön. Det är en viktig fråga för oss i partiet. Bravo! Alla som flyttar hit och vill ha något att roa sig med, rekommenderar jag ett besök i Halmstad eller i Båstad. Vi har förvisso en lång, lång sandstrand i vår kommun. Och vi nöjer oss med det. Arbete går före ledighet och förströelse. Det gynnar kommunen bäst av allt. Börje. Vad vet du om livet egentligen? Umgänge, det är en uppskattad företeelse, eller överskattad företeelse, som inte rimmar med min vision av kommunal utveckling. Låt oss alla i kommunen arbeta för att mina idéer kommer att förverkligas, och det så fort som möjligt. Ja, men vilka fina tak du har målat, Alice. Den här, vad vill du ha för den? Den är inte till salu. Ja, men Stella, det är ju så att den här plånboken kan betala för det mesta. Ja, den är inte till salu, har jag sagt. Okej, men det är en sak. Kan du berätta för mig vad den heter? Den heter... I blåbärsskogen heter den. Alice? Ja? Minns du första gången vi träffades? Nej. Men vi var ju i skogen och skulle plocka blåbär. Och det var strålande sol och skogen doftade så gott. Ja. Och våra mammor hade med sig bredda smörgåsar och dritta. Minns du? Ja, smörgåsar. Mm. Och solen som sken. Ja, jag kommer ihåg. Mm. Men sen så blev jag ledsen. Ja, du trillade ju. Ja. Och det kom blod. Ja, jag ramlade. Jag ramlade och så slog jag i mitt knä. Och det kom blod. Pappa! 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 Det är inte din pappa. Det är min pappa. Din pappa är död. Va? Min pappa är död.
min pappa är också död, Alice. Han blev skjuten i Finland. Men hur dog din pappa? Jag vet inte. Mamma berättade aldrig det för mig. Hon sa bara att han dog innan jag föddes. Ja, det var ju den där generationen som aldrig ville prata om någonting. Det var du. Det var du som tröstade mig den gången. Ja, det var jag. Och det var då vi blev vänner. Ja. Yeah.
skogen slår ur stilla bo, framklingar deras visa. En hymn går upp av fröjd och hopp från deras glada kvällen, från blommorna och träden. Mina söta och vackra och kära nykonfirmerade, ge mig glädje och värme i mitt hjärta som jag står här framför er idag. Ni har nu kommit till den stund i ert liv då ni tar ett första steg in i vuxenvärlden. Och jag känner mig hedrad över att få vara en del i denna speciella stund. Det är ett stort och vackert och betydelsefullt steg ni nu har tagit idag. Det handlar om att utveckla en äkta och innerlig andlighet som sedan kommer att bli er inre kompass. Låt er tro alltid visa sig när ni möter alla människor och behandla alla på samma sätt som ni själva vill bli behandlade. Engagera er i rättvisa och visa omsorg om jordens framtid. Så mina kära nykonfirmerade, låt er andlighet vara äkta och sann. Låt er tro vara en styrka för er och visa alla människor samma sak som ni möter. Må välsignelsens varma ljus alltid lysa över er alla dagar framöver. Att göra det föräldrarna säger, det är A och O i livet. Men ändå att fatta egna beslut, det är också viktigt, tror jag. Att utbilda sig och finna kunskap då det inte är A och O för föräldrarna. Nej, jag vet inte riktigt. Att vara beslutsam är svårt. Men ska man komma någon vart
får man faktiskt lägga ut texten så att vanligt folk kan känna sig gagnade och nyttjade, nyttiga. Och till sist når man sitt mål. Bestämt.
Hej, Carl. Hej, hej. Ja, vet ni att i Amerika har de börjat med att producera en massa nya produkter som jag ska köpa till min skönhetssalong. Och vet ni, det går bra nu. Och jag ska köpa all glass i världen. Pinnglass, päronsplitt. Ja, mamma, hon lät mig bara köpa en glass i månaden. Men nu kan jag köpa så mycket glass jag behöver. För mitt gage, alltså för pengarna som jag har fått för sången. Men Alice, glass. Mm. Är det inte bättre att du följer med mig till Falun stadshotell kanske? Ja. Men Jerry, vad ska du på Falun stadshotell göra? För att jag kan, Peter. Med pengar i börsen. Pengar. Men Europa är ruiner, krigets realitet. För Sverige gick det bra med vår neutralitet. Nu har vi olja och plast som möjligt vi vill ha. Tack vare Amerika går det bra, det går bra. Det går bra nu. Men du Jerry, skulle du inte kunna ta och istället för åka på stadshotellet, skulle du inte kunna ta och betala tillbaka de skulder som du skyldig oss? Jag menar, jag kan också åka till Falu stadshotell, men vad är det mot en ny kostym? Jag hade tänkt köpa en ny till på lördag. På avbetalning då, såklart. Fy! Det här vet hur fan sen att det är springfjås på... SL-eten kan betala att ett svett. Va? Nej du, min farsa ska få en ny traktor. Han behöver en och plånboken är en i chokofet. Den tänkte jag använda. En traktor på avbetalning då, va? Ska börja köpa traktor på avbetalning? Ja, det har jag hört av. Europa... Nej, just det. Vet du vad som är en bra investering? Istället för en traktor. Nya pumpar till mamma. Och en smörjgrop! Det är ni! Och så de senaste oljorna ifrån Amerika. Förresten, har ni hört att på Epa så har de släppt nya läderskor? Bruna. Glänsande med äkta lädersula. För sådana skulle man behöva. Men de kostar ju också pengar. Europa är ruiner. Krigets realitet. För Sverige gick det bra med vår neutralitet. Och nu har vi olja och plast som vi vill ha. Ja, tack vare Amerika går det bra. Det går bra. För Sverige går det bra. Nej. Vet ni vad jag vill ha? Såna där svarta boots. Ja, läderstövlar. Från staterna. Skor, boots. Ah, va? Vad är det emot att jag tar min Ford Anglia på lördag och åker till Fogelsång till dansen? Det kommer brudarna att gilla väldigt mycket. Tror du vi går igång på en liten Ford? Ja. Ska det vara någonting, ska det vara en Cadillac? Jag hör ju bara på namnet. Cadillac. Läder, krom och en mullrande motor. Ja, jag nöjer mig med en cykel, ja. Den behöver man bara smörja kedjan på ibland och pumpa däcken någon gång då och då. En blå domcykel. En sån där med kjolskydd. Ja, min mamma hade en sån. Jaha. Jag tänker ju sol och bad och vita stränder. Playa del Sol. Med Europa i ruiner, krigets realitet. För
Sverige gick det bra med vår neutralitet. Vi har olja och plast så mycket vi vill ha. Tack vare Amerika går det bra, det går bra. För Sverige går det bra. När jag var liten så var jag i min mammas frisersalong i Veinge. Och där var jag ofta. Och då drömde jag om att jag hade en egen salong. Och det fick jag sen när jag tog över mammas. Jag hade lyssnat på mina kunder och jag förstod att de ville ha någonting mer än bara frisyrer. Så jag ändrade den till en skönhetssalong. Det blev succé. Och då kunde jag starta fler salonger i Knäred och i Laholm. Men det blev bara mer och mer jobb. Jobb och jobb och jobb. Så mina andra drömmar om en stilig man i en stilig uniform. Barn och en familj i ett vackert hem. Det blev aldrig av. Jag fick aldrig uppleva myntets baksida. All min framgång kostade min hälsa. Jag fick ont i mina händer och leder. Men energi hade jag kvar. Och jag kunde inte sitta still. Men jag sålde min rörelse. Och jag åkte till värmen för att ta hand om min reumatism. Och det blev bra. Men när jag satt still så kände jag att det kan jag inte. Utan då köpte jag ett café som jag döpte till fika. Det blev bra. Mindre stress och mer tid till avkoppling och party. Men hur blev det med den där karen? Han dök aldrig upp. Playa del Sol! Jag tycker att ni är lite bleka om kinderna. Jag är med och jag är med. Och vi är ju så trötta på det här med regn och rusk. Det är vi. Playa del Sol. Playa del Sol. Pengar har vi. Det är inga problem. Och vet ni? Nej. Vi ska flyga dit och bara det blir ju spännande. Oh. Alice! Vi skulle behöva släppa loss lite. Se någonting annat, bara vi tjejer. Ja, jag är med. Det här kan bli hur kul som helst. Ja, jag är med. Playa del Sol.
liv har jag fått höra vad jag ska göra, hur jag ska klä mig, vad jag ska säga och hur jag ska bete mig. Men jag har bröt mot min far när jag mot hans vilja började studera på Hermod, så bröt mig loss av hans viljebojor. SLI. Det företag där jag har fått chansen att utvecklas, att få vara med och göra förbättringar inom processen. Men ju högre upp i hierarkin jag kom, desto mindre nyskapande blev det, mindre nytänkande. Då har jag bara hand om fakturor och pengar, betala ut löner och beställa in reservdelar. Dagens produktion går i cirklar. In kommer tonvis av ärtor och utradar burkar. Blir som när jag var liten. Gör si, gör så. Slut upp med det där. Var som alla andra. Skomakare, bli vid din läst. Här har jag fått nog. Ser jag en faktura eller en jädras ärta till, så smäller jag av. Jag måste ut. Bort härifrån. Jag måste få vinden ur mina vingar. Jag måste få tänka igen. Så därmed. Härmed begär jag mig entledigad från denna tjänst. Vad menar Bengt Harald med detta? Efter 24,5 år på företaget. Jag har kokt min sista ärta. Då kan Bengt Harald inte räkna med att få någon guldklocka från företaget för lång och trogen tjänst. Den klockan kan ni ge till någon annan. Någon som faktiskt tycker om ärtor. Hur leder ni tiden och vi med den? Ni som hade tänkt er som framtida bolagsdirektörer på SLI. Men Bengt Harald har ju en egen vilja. Lycka till med nya liv! Och ärt och dit, jag är trött på detta slit. Nu är det hög tid att bestämma över sitt eget liv. Inte kunde väl någon tro, men en dag så fick jag nog. Nu har jag frihet att bestämma över mitt eget liv. Ge mig rytmerna och kasta hjälp. Ge mig ut i dansen så lätt som jag aldrig gjorde på fågelsång. Där blev du bara platt fram. Ingen tror jag kan, men nu ska det få se min sam. Jag tror att jag inte kan säga nej, men det känner inte mig. Jag är trött på att nå allt slik på mitt kontor. Nu är det hög tid att bestämma över sitt eget liv. Jag ska öppna upp min dörr som en fågel ur sin bur. Nu har jag frihet att bestämma över mitt eget liv. Ge mig rytmerna av kastanjet. Ge mig ut i dansen så lätt som jag aldrig gjorde på fågelsång. Där blir du bara platta. Ingen tror jag kan, men nu ska det få se min sam. Det tror att jag inte kan säga nej, men det känner inte mig. Nu är det jag som är dansen för. Nu är det jag som farmar. Med elika toner lutar jag mig. Mjuka varmar. Ge mig rytmerna och kasta gett. Och ge mig ut i dansen så lätt som jag aldrig gjorde på fågelsång. Där blir det bara plattar. Ingen tror jag kan, men nu ska det gå. Se min sand. Det tror jag inte kan säga nej, men det känner inte mig. Ge mig rytmerna och kasta gett. Ge mig ut i dansen så lätt. Jag ser det bara platt. Ingen tror jag kan, men nu ska det gå. Se min sam. Jag tror att jag inte kan säga nej, men det känner inte mig.
svenska fosterfamilj var så snäll. Trots att vi inte förstod varann. Men jag kände mig ändå ensam hos dem. Allt var nytt och konstigt. Jag saknade mammas famn. Familjen hade bra ekonomi och jag fick mat och kläder. Precis som jag behövde. Och de uppmuntrade mig när jag ville satsa på sången. Det enda jag minns av min finska är sången mamma sjöng för mig när hon satt ner vid min säng. Noko, noko, normi lintu, väsu, väsu, västeräki. Noko, norme, lehi, välle, vaibu, malle, valki, alle. Fågen ger dig svanen skänker dun till kudden, lommen sjunger sommarsången. Sov du, sov min fågelunge, blunda, blunda, sädesärla. Slumra, sätt i blomstersängen, somna gott i vita hagen. Jag känner mig som en vingklippt fågel, inlåst i en bur. Vart jag än vänder mig är det som ett galler mellan mig och världen. Jag drömmer om Finland. Trots att jag bara varit där några gånger. Drömmen om landet på andra sidan havet. Vem är jag egentligen? Vilka är min familj och vilket är mitt hemland? Jag känner mig så ensam. Trots att jag har vänner. Varför? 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 Det är frågan som snurrar i mitt huvud. Varför valde mamma och pappa att överge mig? Varför dog de i kriget? Varför är livet så orättvist? Jag känner mig inte hemma i Veinge, inte i Finland heller. Det är bara när jag sjunger som jag är nära lyckan. Då kommer jag hem. Då känner jag mig stark och fri. Don't know.
käraste Gudrun. I ungdomen så tänkte jag rätt mycket på dig. Jag kanske till och med var lite kär. Men nu när vi båda har flyttat till Spanien, skulle inte vi typ kunna umgås lite? Där stod han, min flygkapten. I en vacker och stilig uniform med blanka knappar. Förstår du hur många äckor som jag har sålt i mitt liv? Men du är den enda äkta ärkan. Så rund och så söt. Jo, jag har aldrig riktigt druckit förut. Jag vågade inte riktigt, men nu efter man har flyttat till Spanien så har det blivit en hel del glas. Vi skulle ju rymma, jag och min flygkapten, till en medelhavsö. Där skulle vi leva lyxliv och bada och sola. Bada och sola, äta gott. Jag och min flygkapten. Jag har gjort avbön på mitt liv. Börjat om på nytt. Ja, jag går inte i terapi eller något sånt, men jag vill bara bli en bättre människa. Alice? Ja? Vill du se mig? Ja. Vill du se mig för den jag är idag? Det finns lite mer vin. Än är det kul för dig, Jerry. Så då. Vill du ha? Nej, det är bra så. Jaha. Har du slutat att dricka? Nej, du har inte slutat att dricka. Alice, tror du på förlåtelse? Vad menar du?
Jag har gjort så mycket skit i mina dagar. Ja, vem har inte gjort det? Men Alice, jag skäms så mycket. Du är den enda som jag kan vara mig själv med. Alla de andra, de... Ja, de såg bara den där strulpellen och bråkstaken och fyllebulten. Men du såg mig. Och du ser mig för den jag är innest inne. Jerry, jag saknar min pappa. Tror du att jag kommer att träffa honom igen? Ja. Det måste finnas någonting efter detta livet, men om jag ska få uppleva det så då behöver jag ha förlåtelse. Förstår du, Alice? Ja. Kan du förlåta mig? Ja. När jag målar så försvinner verkligheten en stund. Det är så skönt. Det är som att färgerna talar till mig. Jag är så trött på allas prat. Jag tror de vill bara visa upp sig och prata om sina fantastiska illusioner och hur bra de är. Nej. Vad tog solidariteten vägen? All värme, vad tog den vägen? Jag vet inte alls. Jag vet bara att jag behöver dig. När jag målar, då är jag fri. Om det var som förr när Pirko och jag sjöng tillsammans. När vi var fria, lyckliga och unga. Då var det bra. När vi var fria. Sjung, sommar. Sjung. Tror du att jag någonsin kan bli hel igen? Det kommer att ordna sig. Det kommer att ordna sig, Jerry. Allt kommer att bli bra. Yeah.
drinkar alla dagar framöver.